Det finns i princip bara två sorters braskaminer, strålningskaminer och konvektionskaminer. Den klassiska strålningskaminen är bäst till uppvärmning av mindre rum. Det blir mycket varmt i direkt närhet till en sån kamin och man kan knappt röra vid den utan att bränna sig. Den här klassiska kaminen finns i många olika snygga modeller med mönster och konstfärdigt tillverkade luckor. Många av dem har en tillagningsplatta, öppen eller sluten. En konvektionskamin värmer upp luften och fördelar den i hela lokalen. De nyare konvektionskaminerna är effektivare än strålningskaminerna och blir sällan så varma att man bränner sig. Det beror på att luften som passerar den centralt placerade förbränningskammaren snabbt lämnar själva kaminen och istället strömmar ut i rummet. Invändigt är i stort sett alla nya kaminer klädda med eldfasta plattor som Scamolex. Plattorna kan köpas tillkapade för just din kamin. Eller så kan du köpa en platta och själv såga till den. Det klarar man med en vanlig fogsvans. Det finns många olika modeller, även sådana som är avsedda för inbyggnad. Och man kan elda med både ved, kol, koks och pellets. Det finns även modeller med en varmvattentank och med tillagningsplattor. Modellerna med vattentank kan användas för att leverera vatten till centralvärmesystemet i huset eller som vanligt varmvatten i kranarna. Kaminmaterialen varierar från tunt plattjärn till kraftigt gjutjärn och kvaliteten är mycket olika. Marknaden för braskaminer är så konkurrensutsatt att kvalitet följer ganska väl med priset. Hög kvalitet kostar.